Man skulle såklart kunna anklaga mig för att det är min hjärna som får upp en bild av Ebba som tillfredsställer sig själv med jättefull korv. Men gud Arvin, herregud. Och då hade jag köpt att det är liksom min snuskiga fantasi, ja. Om det var någon annan än Ebba Busch som säger det. För jag vet att hon har vägt varenda ord för att få upp exakt de bilderna som jag får upp i hjärnan. Hon vet hur man spelar på mig som ett piano. Mm. Spännande, du börjar också öppna upp. Ja, jag anledningen till att våga berätta det här om min hjärna är ju då att jag tror att Ebba vet vad hon gör, så att säga. Mm. Det här kanske kan vara Moderaternas nya valaffisch efter den här, nu är det inte. I dagens Sverige är det inte så många som tänker på glass när man säger rån. Nej, ja, precis. Det är inte så många som tänker på jakt när Ebba Busch tror sig falukorv. Elisbok. Podd klockan 16 och sänds i radio 23.07 varje onsdag. Så är det. Tack för oss. Tack. Puss. Verkligen. En produktion av Tredje Statsmakten Media för P3, Sveriges Radio. Nej, nu kissar. Nej, kom här.
Hej! Nu är det så att det är en TV där. Inte framför skärmen. Inte på tangentbordet. Inte upp där. Nej! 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 Har jag sagt nej så är det nej. Inte lägga det framför.
Yeah.